Hej och välkommen till Wait. Idag ska vi ta en titt på nya Volkswagen ID4. Den andra i serien av Volkswagens helt nya elbilar ID. Där ID3 bara tillverkas för Europa så är det här Volkswagens första globala elbil. Vi börjar med att kolla lite på utseendet då. Vi har en ganska glad uppsyn till skillnad från många moderna bilar nu där det ska vara aggressivt och stora grillar. Här så är det istället mjuka former med nästan som en glad mun med lamporna som sluttar uppåt på sidorna. På tal om lamporna till och med så är det här Volkswagens nya IQ Light som består av Matrix LED-ljus som kan tändas och släckas beroende på vad ljusen eller bilens dator då ser framför bilen. Och på så vis kan man undvika att blända andra trafikanter. Färgen är honungsgul och utrustningsnivån är First Max. Eller ja, First Max blir det ju på svenska också. Den kostar 614 900 kronor före bonus. Och i det här utförandet står den på 20-tumsfälgar. Den finns med 21-tumsfälgar också, men nu står den på vinterdäck av förklarliga skäl. Går vi vidare bak på bilen så ser vi att den här rutan är ganska bakåtsvept och handtagen ligger platt mot karossen och det är för att skapa en bra aerodynamik. Och det är viktigt när man har elbilar för man vill inte dra massa ström i onödan. Det handlar om räckvidd. Vidare längre bak på bilen så har vi också den här utskjutande takspoilern som ser till att få ett bra avslutning på luftflödet. Och den här modellen har också utrustats med de här väldigt spännande 3D-bakljusen. Med 9 stycken fristående paneler av tunna LED-skikt. Som bildar ett väldigt häftigt mönster. Dragkrok. Det är inte vanligt på elbilar. Få förunnat faktiskt. Den här får dra 1000 kilo. Vilket uppskattas av många husägare som behöver dra trädgårdsavfall. Eller om man har andra behov. En pytteliten husvagn kanske. Öppnar vi bakluckan som i det här fallet är elektrisk så hittar vi ett ganska stort bagageutrymme. Sveriges mest sålda SUV heter Volvo XC60. Den här är lite mindre. Den har en decimeter kortare hjulbas och den är en decimeter kortare totalt sett, men utrymmena är densamma. Den här har faktiskt lite större bagageutrymme till och med än vad XC60 har. Bagagerumsgolvet går att ställa i 2 nivåer och allra längst ner så finns det en lucka för praktisk förvaring av laddsladdar. I det här utförandet så har man ett batteri på 77 kWh. Räckvidden uppges till 486 km. Och accelerationen ska ta 8,5 sekunder. Toppfarten är begränsad till 160. Av förklarliga skäl faktiskt. För annars så skulle det inte finnas så mycket batteri kvar. Vid laddning så kan man snabbladda den här upp till 125 kW. Då tar en laddning upp till 80% 38 minuter. Ombordladdaren är på 11 kW. Ombordladdaren är en konverterare som omvandlar växelström till likström eftersom likströmmen lagras i batteriet. Och då tar det 7,5 timmar ungefär att få den laddad till 100% från noll. Förutsatt att väggboxen som man har klarar 11 kW. Men jag tycker vi hoppar in och tar en tur. Inuti nya ID4 så är det väldigt ombonat. Det är väldigt bekvämt. Det är snygga materialval och det har ganska många features som är bara praktiska och sköna.
Som det här armstödet som sitter här på förarstolen till exempel. Varför har inte fler tillverkare det istället för att fastmontera det här på mittkonsolen? Dels frigör det mer plats här nere, men sen också så kan man... Det kommer närmare, det är mer bekvämt. Man får en mer avslappnad körställning. ID4 First Edition Max som vi kör har DCC, Dynamic Chassis Control. Och det betyder adaptiva dämpare. Vilket är väldigt trevligt för att man kan ställa dem i olika hårdhet. Det ger också en helt annan följsamhet när man kör. Vi har inställt i läget komfort nu. Så det är mjukt och behagligt. Det långa axelavståndet gör också att man har mindre karossrörelser än om man skulle ha ett kort axelavstånd. För bilen kan inte röra sig lika mycket över ojämnheter. Det innebär också att man får väldigt goda innerutrymmen. När jag sitter bakom mig själv, nu är jag 186 cm, så när jag sitter bakom mig själv så har jag faktiskt helt okej benutrymme. Jag har säkert 5-6 cm över mot ryggstödet. Och det uppskattas. Sen i och med att batteriet ligger under golvet så är golvet helt plant också. Vilket gör att det är inga problem för en mittenpassagerare som behöver trängas med en kardantunnel eller någon form av avgastunnel. Fördelen med en elbil det är att man har all tillgänglig kraft från noll varv. Det vill säga att bilen behöver inte bygga upp, eller motorn som är en förbränningsmotor, behöver inte bygga upp moment för att man ska få kraften, utan den är tillgänglig där direkt. Vilket gör att elbilar, även om de har ganska lite prestanda, blir väldigt körglada. Helt plötsligt så hittar man luckor i trafiken som man inte kunde klämma in sig i med en vanlig bil, såvida man inte ligger och hovrar där någonstans på 4,5-5,000 varv och i en alldeles för låg växel. Med en elbil så är det bara bekvämt. Man kan få kraften direkt när man vill den. Och sen så kan den generera när man släpper av gaspedalen. Här inne i den här framtidscockpiten så har Volkswagen gjort ett helt nytt tänk runt hur instrumentering och reglage ska se ut. Faktum är att BMW var först ut med i3 och har dels växelväljaren här uppe, och den ser ju faktiskt nästan identisk ut. Och det här lilla instrumentklustret som sitter på rattstången rakt framför föraren. Räknar man, vilket jag har gjort, så finns det 8 stycken fysiska knappar i bilen. Det är parkeringsknappen här. Det är de 5 stycken knapparna för fönsterhissar. Det är en knapp här nere för bagageluckan. Och startknappen. Det finns en startknapp också, även om det inte behövs. Det räcker med att man faktiskt kliver in i bilen. Så känner den av att du är här och vill köra iväg. Och sen är det bara att vrida reglaget åt det håll man vill, fram eller bak. Men det finns en startknapp i alla fall. Varför har vi inte listat ut? Rattreglagen och reglagen för klimatanläggning och så vidare. Det är så här pekkänsliga reglage. Och såklart så finns det ju funktioner då. För det är många som tycker att men jag saknar det här vredet för volymkontroll. Jag är en sån som brukar gnälla på det. För jag vill kunna... Det hänger väl med. Är det här första bilen man köper så är det inget problem. För då är det denna man lär sig på. Men har man som jag kört förbränningsmotorbilar i 25 års tid, då är det svårt att lära om. Men i den här så behöver man inte tänka det. Man måste inte sitta och trycka på volymknappen upp och ner. Utan det räcker med att bara svepa lite fint med fingret. Och detsamma gäller för klimatkontrollen. Man måste inte sitta och trycka varje halv grad upp eller ner. Utan det är samma sak där. Lägg fingret på, svep med fingret åt det hållet man vill att värmen eller kylan ska gå uppåt eller neråt. Väldigt smart, väldigt praktiskt, väldigt genomtänkt. En annan mysig funktion är de här stolarna. Nu är det här en fullsmetad version i högsta utrustningsdivisionen. Men även i en mer grundutrustad version så sitter man riktigt bra. Volkswagen har alltid varit duktiga på komfort. Och det är för att de har väldigt mycket pengar att lägga på sådana saker som komfort. Så materialval är trevliga. De här nackstöden till exempel har en otroligt mjuk känsla som bara gör att,
Ja, det är inbjudande, även i baksätet. Och ID3:an har också samma typ av mjuka, sköna säten. Här så har vi specialsäten, de är helt elställbara och det finns även utdragbart låsstöd för den här perfekta komforten. Och i och med att det är så gott om utrymme så kan man unna sig att skjuta bak stolen lite extra också, för baksätespassagerarna, de kommer inte ha något problem med det. En fördel med en god aerodynamisk design och ett lågt luftmotstånd är att ljudnivån också blir väldigt låg in i bilen. Och det märker man här. Nu kör vi en lagstadgad 65-70 km i timmen. Och man hör antydan till ett litet vägljud i bakgrunden. Men det är lyxbilstyst här inne. I hastigheter under 30 km i timmen så har ID4 ett sånt här lagstadgat elektroniskt ljud som låter futuristiskt och lite häftigt. Just för att varna alla de här trafikanterna som inte är vana vid den stora mängden elbilar som nu börjar rulla på vägarna. Ja, nej, du kan inte se det. Det är alltså en häftig funktion med den här head-up-displayen, det är att den har någonting som heter AR, augmented reality, förhöjd verklighet på svenska. Och det är så att om man skulle glida ur sin zon, säg att jag glider mot mittlinjen här, då kommer det upp en gul belyst strimma som visar att jag håller på att glida över på fel sida. Och till exempel för att hjälpa till med navigation om jag gör fel. Nu har vi navigationen inställd på ett ställe som är åt andra hållet. Jag gjorde en U-sväng och då så visar det klart och tydligt över hela vindrutan där blå pilar om att jag ska svänga. Samma sak så kan det varna för en skarp kurva eller en tvärkurva som du gjorde precis. Då kommer det upp också blå pilar som pekar i kurvans riktning att man ska vara uppmärksam då på var man ska köra. Nu så ser jag blå pilar framför mig i vägbanan som pekar framåt. Och här framme kommer en skarp kurva till och pilar då som vänster. En väldigt häftig funktion som till en början är lite omskakande. Men som man vänjer sig vid väldigt fort. Och nog ganska snart kommer förvänta sig i andra bilar. Det är typiskt gissel för motorjournalister eftersom vi hoppar från bil till bil och provar nya olika grejer, så vi har väldigt mycket att jämföra med hela tiden. För dig som köper den här bilen så kommer du nog säga att du har en eller kanske två bilar till. Är du riktigt lyckligt lottad så har du ett kul garage med några bilar till, men de är dina så att du vänjer dig. Så det kommer inte vara en sån grej. Man har en liten inkörningsperiod och sen så är det bara allting är fullt normalt. Det här förväntas bli Volkswagens storsäljare. 2025 så räknar de med att en tredjedel av alla sålda elbilar kommer vara en ID4. Eftersom det är en global bil så har de ju hela marknaden. Det kommer att tillverkas i Europa, det kommer att tillverkas i Kina, det kommer att tillverkas i USA. Och om man tittar på vilken klass den tillhör så är det ju det mest populära segmentet, och det är mellanklass-SUVar. Så de har ju positionerat sig helt rätt. De har utrymmena, de har komforten, de har storleken och de har prestandan. De kommande versionerna är inte prissatta än. Det kommer en fyrhjulsdriven också. Den kommer dock vara väldigt mycket dyrare eftersom den information vi har fått hittills säger att den kommer vara topputrustad. Men det behövs egentligen inte fyrhjulsdrift. Bakhjulsdrift räcker gott och väl till 99% av allt som man ska göra med den här bilen. Oavsett, priset för en first edition är 514 000 före bonus. Och den här då kostar 100 000 mer, men då får man massa sådana finesser som panoramatak och eljusterbara stolar och massa sånt godis. Den är fullsmäckad med all teknik. Men det här är definitivt ett alternativ till alla andra elbilar som finns på marknaden nu. Den är billigare än den billigaste Teslan. Den är billigare än Volvos elbil XC40. Med ganska mycket också. Och den har längre räckvidd och den är större och den har alla de finesserna. Så jag är övertygad om att ID4 kommer att bli en framgångssaga. Den har precis allting. Den har ett bra pris, den har fina utrymmen och den har god komfort. Och det är det
som man gillar. Och sen har ju den här fina räckvidden också. Upp till 50 mil ska man komma. Och snabbladdningsfunktioner såklart. Så nej, det här kommer bli en riktig smällkaramell från Volkswagen. Det lovar jag. Många ID4 på vägarna. Glöm inte att gilla Wake på Facebook och på Instagram. Och glöm inte att klicka prenumerera och gilla på den här videon. Så vi kan göra fler av det. Berätta gärna också vad ni vill se så ska vi fixa det. But the thing.